Jag ska ange om den här ekvationen har en reell rot, två reella rötter eller två komplexa rötter. Så jag tar och subtraherar med 10 på båda sidor här. Då får jag att x i kvadrat är lika med minus 10. Och sedan tar jag kvadratroten ur på båda sidor så får jag att x är lika med plus eller minus roten ur minus 10. Och här då får jag ett negativt tal under rotentecknet, alltså har jag två stycken komplexa rötter. Så två komplexa rötter eftersom jag får roten ur. Vi skriver kvadratroten ur ett negativt tal. Så.